gillar inte den här varningen på bränslet eller när man går under. Nej, den är så extremt obehaglig. Nej, man blir inte rädd. Jaha, vi provar 19 varv. Lycka till! Oj, tog du också 19, Larsson? Ja, jag chansar. Jag tänkte att det blir väl lönt. Jag kommer ju snurra efter 5. Lycka till! Lycka till! Hoppas ni alla dör. Nej, nej, så får man inte säga. Wow! Limit stod stilla! Ja, just det. Det var problem i starterna med masarattarna. Ja, jag märker detta. Jag kan inte få in någon växel överhuvudtaget. Vadå illegal overtake? Ja. Oh, gud ut! Din stjärt är väldigt nära. Här har jag någon äschle. Där var de på sidan. Nu är ni trivrädd, hörni. Färsking! Oj. Nej! Färsking? Ja. Ja. Då kan det gå. Larsson! Det fanns inte en chans att jag skulle hinna väja undan det där. Nej, det var jag som släppte. Jag tror det var mitt fel. Jag tappade bakänden. Ja, du stod över banan framför mig. Jag tror det var mitt fel. Hör man de där ljuden, då vet man att det är safety car. Om det är Jim som är involverad, då blir det safety car. Ja. Ja, det där var absolut inte mitt fel. Nej, det brukar det sällan vara. Jag tror inte du touchar mig. Jag tror jag snurrar innan. Eller jag vet inte, men jag tror att jag snurrar sen körde du in. Nej, men jag var inte nära dig när du snurrade. Nej, det kändes inte. Jag hade en jävla fart in i det. Ja. Är det Noel jag har bakom? Skoppa chanser. Nej, det var jag som tappade bakändan. Några är det ändå som chansar. Nej. Fan, jag trodde min bil dog ganska hårt där, men vad är det hon säger? Den som orsakar olyckan klarar sig. Lättaste sättet att veta vem som orsakar det. Nu kör jag AI. Alla går in i AI då. Start. AI. Vi har ju nya med oss idag, vet du. Ja, just det. Just det, förklara då, Knuts. Nej, jag har bara sett skopan himla med ögonen en gång, det räcker det. Förklara då. Förklara för oss, Emil. Tryck på startknappen på eran ratt respektive dosa, sen är det klart. Ja. Så slipper vi safety car. Lämmer fram med safety car. Ja, exakt. Ja. Men i cup safety car. Ni kan göra det, ni behöver inte köra i kapp egentligen. Nej, ja, fast det tar så jävla tid att köra i kapp, ja, så då tar snabbt, längre tid när vi får plats in. Själv. Ja. Man skopar 22-21 varv på mediums. Ja då. Jag går Sebbes däckstola, jajamän. Nej. Han har såhär 16 bars tryck i däcken. Vem var det jag stångades med där i början då? Det var ju två. Ja, det var du och jag, va? Ja, en på varje sida. Kände jag. Noel var också med, va? Okej. Varför fick jag illegal out? Alltså, vad hände? Helvete, vad incidenter på ett varv. Ganska imponerande. Släckte direkt. Men ingenting hände, va, Gura? Nej, jag fick nog ingenting. Nej, inte jag heller då. Tre pers krockade med no limit. Jaha, vad är det? Ja, ursäkt. Stod ju. Frågan är ju vem som är. Det, jag tar på mig den. Men frågan det var är, lite annorlunda här än vad jag brukar ha med kopplingen tydligen. Just det. Jag var med bredställ, vet du, no limits. Vilken var bredställ med den kurva? Höger paddel. Vad sa du? Kopplingen på höger paddel. Ja, men det var inte standard på den här, kan jag säga. Aha, vad är jag hittade en annan knapp och det var kopplingen. Det ska fixas i nästa gång, okej? Okay? Jag glömde berätta. Ja. Strategiskt. Är det någon som kraschar och vingar eller någonting för detta? Ja, jag tappar en vinge. Ja, jag med. Jag trodde det var du som... Jag tappar fram vingen. Larsson, Kurso och David, bävmamma, har nya vingar. Mm. Det är inte mitt fel. Hur går det? Det är sånt som händer.
Är ni i kapp snart eller? Nej, jag har ju pitta så jag har någon bit på. Snart. 5 sekunder måste jag köra. Inte skopan, desto längre tid desto bättre för dig. Ja, nej, fast det spelar kanske inte jättestor roll om det blir en cutscene eller inte. Nej, jag är snart i kapp. Race snart är snabbare då. Fint. Kan man gå ur då? Nu går vi ur. Menyn. Bra. Och sen när jag snurrar över dig. Och så sen när bilen släpper iväg oss då vi får styra själv så är det ju, kan det ju vara en ganska kraftig inbromsning för er. Ja, det är lugnt. Hur mycket erfarenhet? Du brukar stå stilla vid en kurva. Har du, Alex, av det här? Axel. Vad sa du? Hur mycket erfarenhet har du av det här? Behöver vi gå igenom basic-grejerna? Det kan bli att man står still ett tag. Ja, kanske det. Så sakta går det. När det är grön flagg, då är det bara gasa. Men... ja, men som sagt, inte kan det bli att man gul flagg först. Sakta den ändå. Ett till var och så siktar du på färsking och skopan. Nej, jag gör inte det. Det är min skopa. Kommer det swish sen? Håkan är P8. Kom igen nu Håkan, för helvete. Kör för fan. Hur tappar du bara 3 positioner skopan när du petar? Ja, det var, jag backade upp ledet lite. Jag hoppas inte det var någon som märkte. Ja, påsken. Nu dricker vi bärs. Kom igen, boys. Nu är det alla har kontroll. Nu gick svepa förbi. Som sagt, ta det jävligt fast. Det kommer jag värma däck nu, Noel, framför dig. Men tryck på gas i även då, för fan. Nej, det blir en till inbromsning. Det blir en till inbromsning. Ja, vad fan. En till. Men alltså, maximal otur då. Det där var ju... Ja, det är grönt. Det är jävligt. Är det grönt då, eller? Ja. What the fuck hände där? Jag fick en vigel om en anledning. Det blir nästan alltid gul flagga. Sebbe. Ja, det är lugnt. Det är lugnt. Så gör jag var 2 millimeter från dig där, kan jag säga. Ja, så är det. 2 millimeter från dig, Knut. Någon åkte ut. Ut! Wow! Noel! Men jag var i det där skit med vilje. Är någon på min... Passar det nu? Har det lugnt? Men jag har problem med den här uppförsbacken innan DS, första DS rösten. Oh! Ja, det har vi alla. Och Jonte, jävla. Shit, Håkan alltså. Det ser sketchy ut det där. Ja, det är... så går de sida vid sida. Ja, men han spann ju som fan, så jag tänkte jag måste... Hugga lite. Ja. Tänkte jag göra en skopa. Det är skitjobbigt. Men va? Hur är det här möjligt? What? Vilken jävla slipskum du får, Gurra. Ja, fan, Sebbe. Åh, solid. Jag måste titta igen. Nu smäller det. Andra vingen. Ser det inte, Sebbe, jag har bara en display. Jag ser dig. Det är lugnt. Ja, men nu kommer det någon jävla no limit jävel här också. Ska. Får ju stressa er lite grann. Nej. Oj! Nej! Den där var corner cutting på. Oj! Ja, men jag ger ju space. Jag ger ju space. Jag ger ju space. Jag låter. Jag tar en koll på gräsmattan här, ja. Här håller jag på och skrattar åt 14-14-14-14, så jag är bort mig själv. Ja, det är fan. Nej. Rätt åt dig. Rätt åt dig. Joel, nu jobbar vi ihop det här tillsammans. Vänta, du är ju här bort nu, du va? Ja, jag vet. Jag tror att han samtidigt som dig. Det är så jävla skit. Där har vi Noel. Ja. Om du får låna min DRS, då lånar jag din. Ja. När du bilar alltså, då, Knut, då får du inte säga att jag är duktig här i Ella. Nej då. Det är hemligt. Säker själv.
Ljugan eller du är ännu kärlek. Åh, oh! Oh, sorry. Kärle på en kopp skop. Nej. Helvete. Nu tar vi platser. Nu är de snurrade och alltihopa här framme. Ja, inga skador i alla fall. Ja, jag har redan henne med två pitstops. Jag har gjort det. Knuds och Noel, inga jävla dår omkörningar alltså. Trucken är mig så åker jag fan upp till. Ja då, du är välkommen. Jag har gästäng och... Ja. Jag är fan inte där för att hälsa på. Det är business då. Det är inte en ren business heller. Exakt. Jag tar med skottsäkra västen. Mm. Och nu blir jag stressad för du ligger knut i arslet för helvete. Nu kommer jag fucka upp här också. Åh, shit. Nu kör vi smutsigt här. Fan, vi hänger med Sebbe. Men nu kanske det ligger hur risigt till. De här runt oss. Nej, har ju fan sånt. Vilken jävla smäll. Steff! Jajamän. Kolla här, tre bredd! Jag break checkar det. Åh, oh, jag kör mitten! Åh, oh, fuck! Jag kör mitten! Åh, oh, fan, ska fast det kan ut till Steff där. Jag bara... Nej, där var jag snäll med det. Åh! Oh. Jag är fan, du är soft på det här. Men du tar en lönk nu. Nej. Wow! Och Noel. Vadå? Oh. Det var ju clean racing om något. Det var fan vad jag glider. Nya däck. Nej! Där var det halt. Jag måste sladda till på samma ställe igen. Där låg det någon. Jag är så rädd för kursen nu att han ska komma och hälsa på min postadress. Ja, ett feltag vet du Knut, då mäller det. Ja, skit. Mycket wide. Wow! Åh, ingen vinge. Det var väl du där fan. Ja, men åk nu då för fan Knuds. Åk nu då. Åk. Ja, men du kör ju om. Vad är det här? Ja, men åk säger jag till. Ja. Du var inte så jävla långsam då. Om du ska om. Nej. Jag kör om och Doven kom här nu. Bara susa förbi mig vet du. Det här är inte bra. Vad fan händer med Nightmare? Nu sticker ju Nightmare här. Jesus fucking Christ alltså. Japp, där drar han. Åh, oh, nu är det fight. Nej, åt helvete med den jävla kurvan. Oj. Fan, jag tappar ju all grepp redan. Fuck. Jag ligger på racinglarna. Åh, oh, här är Steff. Sladda. Steff, lugnt. Japp. Mina däck håller ju inte. Helvete vad snabb Nightmare. Oh fuck, jag fuckar upp. Fan Mange, har du snurrar du eller? Nej, jag var inne och bytte vinge precis. Ja. Men nu börjar jag se No Limits av färsking framför mig. Har du för jävla toppspeed Sebbe? Jaha. De var i pitten, de. Oj. Åh, oh, gud. Vilken jävla knapp är 20 då? Nu börjar jag äta. Ja. Jag får hänga upp en lapp här någonstans. Snart går jag tillbaka till Trustmossen där jag har vet alla knappar. Nej, men vänta, färsking och skopan, ni har ju för fan sen mediums på er. Mm. Har vi? Åh, oh, herregud.
Alltså jag tror inte att jag kommer överleva på mina hards i mål. Alltså. Det är mycket. Jag kör hårt på dem. Jag gillade inte hards sen jag bara halkar runt på dem. Var fan är Håkan? Jag är jättelångt ner. Det blev en incident med Håkan och Sebbe. Jaha. Jag försökte gå tillbaka in i skopa slipstream, men glömde kolla backspegeln, så var det någon mer där. Ja. Ja, typiskt. Ställe att hänga. Typiskt färsking. Nu kommer Steff där bakom också. Det är en kanon. Ja, mitt spel frös precis. Aj då. Vad fan hände? Aj då, aj då, aj då. Sandra hälsar att du inte får byta tillbaka ratt, för den där var mycket bättre. Nej, men det blir väl. Sandra knows what the fuck is up. Jag vill säga att hon får köpa Rick och sen så får hon köpa över den här ratten. Helvete, när man jonte bakom sig på nya medier. Mm. Jag har ingen grej. Det är ju bara att släppa. Det är ingen idé alltså. Ja, där går det bra att släppa, men inte att släppa förbi mig, eller? Nej, men jag gillar förbi det. Men jag hade ju nya soft. Ja, men det är andra bilder. Ja. I Anderson you, I Anderson you. Vänta, det här är inte min pitstop. Jag hade typ Davids pit, jag hade då. Ja, ja, ja. Vart är min stall? Vet du mitt stall då? Det är bara 10 garage, är det inte? Just det, det är förståeligt. Jaha. Det här var inte vad nära. Jag? Vill du veta var jag ligger? Var är du? Tvåa. Ja. Det var som helvetur. Bakom färsking. Vart är de två pittarna? Vi har pittat. Det var som fan. Inget är kvar. Så ni ska ta er i mål på medium. Sen varv tre. Två. Hur fan ska det gå till? Men vad fan? Hur fan håller man däcken fräscha då? Ska jag gasa mindre i exit eller? Ja, framförallt inte för mycket däcktryck. Styr du mycket då? Ja, men det, jag kan ju inte ändra däcktryck nu, fan. Nej. Herregud vad glider. Jag ska pitta det. Jag sätter bakom min skärm eller för dig också? Ja. Nej, jag glider som fan. Jäklar. Ja, jag märker det. Brestar hela tiden. Sen varv ett har det varit så. Micke, kommer swishen eller? Va? Jag har fucking bakom mig. Jag släpper dig på rakan Håkan, så jag har trötta däck, ja. Vem hade du bakom dig, sa du? Jag har färsking bakom mig. Kommer swishen eller? Ja. Tack, tack. Jaha, är du det där? Men det är långt fram. Jag väntar på att höra telefonen plinga innan jag backar in. Där hände, kom alla på fräscha däck då, eller vad hände? Det brukar vara 14. Så man pittar. Har du nya däck? Precis, jag tänkte säga det. Pittar du första halvan så brukar de andra ha fräschare däck sen. Mm. Du gärna släppa förbi mig om du vill alltså. Det... Men det är bara om du vill. Nej, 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 nej. Håll upp den. Nej. Du får köra om fair and square. Jag släpper bara förbi vissa. Okej. Selektivt. Ja, selektiv rasism, det är ju fan det bästa alltså.
Jävlar, vilken fart! Jag vågar inte, Solin! Ditt svin! Det där är inte mitt, det där får du skylla dig själv att du inte vågar. Det var ju förbi. Ja, men du höll ju min raceline. Hur fan? Nej. Jo. Kan Noel dyka upp här igen? Jag är tillbaks. Actual fuck. Åh nej, blocka honom. Jag har tagit teori. Släpper jag in. Blocka honom. Jag har tagit teori, jag har varit och tagit teori. Nej, vänta. Jag har varit hos en terapeut och tagit hjälpmedel. Terapeut, va? Vad händer? Jag är en terapeut. Ja, nej. Jag ska vara tyst. Va? Pratar du med mig? Nej! Jag behövde gå i terapi. Ja. Jaha! Just det! DNF alltså mycket. Okay, ja, men vi gick ju samma grej. Vi var ju på samma, vi hade ju samma terapeut, ja. Mm. Du och jag, Färsling. What? What? No. What? Nej men och så... Yeah, alltså den här kurvan hatar jag alltså. Och så får jag en 3-sekundare. Nej, nice. Han var där och spinna sig. Fan. Oh no. Nej, vad tråkigt. Nu måste jag... Nämen! Du är 6 sekunder framför mig. 14. Det är alltså alltid som du kommer bakom liksom. Jajamän. Lite den. Mygga. Mig? Nej, det var liknande. Nej, jag har ingen aning. Jag bara... Han tänkte säga buttfucker, jag vill inte åka av, alltså. Så spinner man jävla skit. Jävla satan, den är inte klar. Jävlar vad du mumlar där, Larsson. Vad fan hände? Fan, inte snurra. Snurrar man så blir man diskall. Vad fan, är sant? Nej. Nej, nu kommer jag tillbaks. Det såg disqualified, sen kommer jag tillbaks. Vad märkligt. Eller? Nej. Jag är disqualified. Vad sjukt. Jag hinner inte kapp dig. Safety car. Safety car. Nej. I might need it. Hur mår däcken? Inte lika bra som de gjorde nyss. Vad procent? Det tänker inte jag titta på. Det kommer... Det var sjukt bra kvar. Inget bra kommer av det. Jag har 33 på vänster bak. Börjar få... Oh, fuck. Jävla skit också. Nej, idag gick det skräp. 3 sekunder. Jävla skit. Ja. Det ska fan bli rallyproffs alltså. Håkan, vi skiter där, vi kör rally. Jag tror det var det vi gjorde nu. Jävla det känns som det idag i alla fall. Alltså, men Formel 1 är ju för sådana här små spännbögar från Monaco liksom. Så helvete. Det är ju bara rikmansbarn som kör Formel 1. Det känns som rally, det är riktiga män liksom som kör rally. De bryr sig inte. Kom igen, däck. Kör lite fortare. Det vill de inte. Är det något? Jajamän, jag känner hur att du inte har bytt kalsonger på ett tag nu, vet du. Jag känner vittring och... Nu är jag nära. Ja, det går så långsamt med mina däck. Jag blir omkörd av alla. Dags att byta kanske. No. Nej, vägra.
Sorry. No shame i en tvåstoppare. Jag smekte ditt bakdäck. Exakt, skopan. Men fuck that. Jag frågar det. Tror du behöver nya däck? Nej. Tror du behöver nya däck? Jag känner jag behöver. Jag har 10 varv mindre på de här. Mm. Nu tappar färsking också. Hur känns de, Sebbe? Ja, det går sakta. Fästet är ingen fel på. Nej, så träffar jag curben, jävla piss och skit. Solin, hej hej. Hej. Du, jag träffade förra, men jag hann aldrig spinna ur. Jag gjorde det, ja. Jag tappade däremot 3 sekunder direkt. Följer dig nu, Jack Knudsen. Gjort. Ska dricka nörd av njuta. Korsen, korsen. Korsen, bävelmamma. Mm. Jag kan inte hantera den där kurvan idag, alltså. Det är inte min dag i racing, alltså. Där och jag. Den där kurvan är jättejobbig. Ja, men det gick åt helvete. Nej, men vad är det som händer? Jävla skitspel. Ska fan avinstallera och kasta skärmjäveln ut i fönstret. Du såg att jag började spinna, så spann det själv. Du skulle avinstallera igår kväll. Ja, nej, det ångrar jag ju grovt att jag inte gjorde. Jävla skit. Gillar det. Varmt på media, det är bra jobbat det. Det är snart slut. Ja. Amen. Santa. Amen. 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 Oh, fuck off, fuck off. Alltså, Steff, helvete vad du flyger. Ja, men jag låg ju också tvåa när vi började. Åh, oh, nightmare! Ja. Jag kommer släppa dig, Steff. Tack. Nej, gör inte det. Han bråkar lite. Jo, men annars kommer jag bara... Det finns inget kvar. Håkan, hur gamla är dina medium? 10 varv, va? Nej, åh! Jag kommer på nya soft nu. Det är några sekunder bakom. Nej! Vad har du för procent, Sebbe? Ja... 43. 53 har jag. Oj, oj. Åh, börjar bli lite svettigt. Hur går det ens? Är du fortfarande 2 av skopan? Nej, 6a. Men jag försvarade ett tag i alla fall. Vart fan är Ludde? Sebbe då, vart är han då? Han är uppe med Ludde där uppe. Gurra gick vi precis. En 3a nu. En till varning. Vad håller jag på med? Men de här jävlarna har ju när du penalty. Kör så mycket corner cutting, tänker jag. Jajamän. Tack. 4 sekunder upp på Hagus nu, för fan, Noel. Håkan, jag har fått in 3 sekunder på det. 4 sekunder. 3 sekunder för Noel. 7 sekunder. Jag har ju liksom... Ja, just det. Jag har, just jag har, liten, jag har fått en liten souvenir, så att säga. Vi stökar risken för punka med slitna däck spelen. Det är över 60%. Mm. Kan man få det? Skoporna startar. Vad fan säger ni? Oj. Tre sekunder till. Dra åt helvete. Ett jävla tjat om bränsle här också, jag vet inte vad han... Herre, har du undertankat? Ja... Tänker på miljön, vet du. Skitsnack. Ja. Solin får beröm från chatten. Är det någon tjej som skriver? Så, nej. Det är inte, tyvärr. Fan.
Alltså så som jag kör nu skulle jag haft all beröm i hela världen nu. Tycker jag. Såg du det där Larsson? Späckar du mig eller? Nej, jag gick in på Solin nu. Jag var tvungen att vara lite nyfiken. Skitstressad. Du börjar ju se på 14-14 där, Noel. Ja, jo. Med tanke på att ha en tre sekunder. Ja, full koll. Ja, full koll. Bromsa inte för sent bara. Nej. Bromsa inte alls. Ja, precis. Alltså, även Emil Collin. Är det någon av er som heter Emil Collin? Vad fan är det? Emil Collin. Ja, vem fan är det som skriver Emil Collin? Va? Det är Larsson, garanterat. Jävla Ritta Larsson. Nej, Pelle. Och så locka upp. Pelle Paltnacke. Ja, nej, men... Det är Larsson. Oj, det gick sitt namn. Jag kan svära på mina barn att det inte är jag. Men jag vet inte hur. Oj, fan. Ja, fy fan. Jävla Noel, nu är det. På de berömda hårerna. Mm. Kors, du har ju en 3 sekunder också. Det är ingen idé det här. Jo, jag vet. Jag vet, Håkan. Det är bara psykologisk plats. Japp, jag vet. Men det är nog så viktigt. För jag blir slipad däck. De är lite trötta nu då, Sebbe. Nej. 14. Nej. Nej, vänta. Vi är uppe på 63%. Ja, det är bra. Snyggt. Punkar. 57 är jag på värsta däcket. Mm, oj, förlåt. Rednecks. Det var våga. Ja, det var snyggt. Ja, nej. Åh, skitkubba. Du fick DRS:en va, 14-14? Nej. Nej, det fick inte. Nej. Slipstream. Ja. Åge, kör du långsamt nu eller? Bara för att jag har 3 sekunder? Nja. Nu helt plötsligt. Nej, jag skulle inte säga. Jag försöker jaga skopan här. Man klarar sig. Jag skulle behöva ett hör till. Ja. Oj. Tyst. Men fan, vad var det som ströp hönan? Oj, sorry. Hade du inget bränsle kvar eller va? Jag har haft en orange underboard i den här racet. Min engineer sa att... Min engineer sa att du har inte haft något bränsle kvar. Jaha, jag hade typ 0,02 tror jag. Ja, bra kört. Oh, fy fan! Ja. Nej, nu glömde jag kolla däcken. Ett till varv. Nej, bra kört allihopa. 22 varv. Sorry, no limit, jag har inte blivit där och räknas honom. Ja. Jag kom nästan i kapp dig. Min ERS var slut så jävlar. Nej, men jag menar min overtake då. Ja, det är ingen fara, herregud. Det gjorde det bra. Risky, det var det. Ja, det gjorde vi jävligt bra. Jag har inte så många DNF den här gången. Nej, det var ganska clean race. En safety car också. Mm. Sig. Kan inte fortsätta över att jag åkte ut på gräset där när jag var bakom. Nu vet vi att det kan, att det går så likadant på Monaco. Ja, typ. Det är lättare när det är en öppen bana. Är det Monaco nästa eller? Jajamän. Och tisdag är det Monaco. Nightmare. Da. Kommer in och bara dominerar. Mm. Jag är riggat. Och Färsking gjorde det bra. Mm. Färsking gjorde det jävligt bra. Nej, det tycker jag inte. Jag är på 14:e plats ett tag. Oj.
Man börjar bli van med Luddes liksom, hans stall nu liksom, hans den jävla rosa jäveln högst upp hela tiden. Lite så här klänsiga armar också, gud. Ja, det är skönt. Ja, det här var en jävla pissbana, den tar vi bort i nästa säsong i alla fall. Den här kan vi skrota. Kör en jävla dumper över hela skiten, bara skrapa på asfalt över hela helvete. Finns det en anledning till att den inte är med på kalendern längre? Exakt. Tycker det var lite dåligt farligt att köra. Det tycker jag. Ja, men det var inget bra att köra den idag, tycker jag. Ja. Men du, nu måste vi vidare. Det är... Steff var bara... Vänta, vart är Steff? Steff är där. Steff, du var ju bara 200 delar från att slå... Luddes bästa. Ja, precis. Jag vet. Ja, det är surt. Jag klarar inte nerverna klarar inte att ligga långt fram alltså. Och vad gjorde du? Snurrar du bara? Jag snurrar, ja. Det är helt utan anledning.